en extra klapp på benet. Han koncentreras lite extra mycket. Det är två banor han har gjort så. Det är den andra svåra banan och just den här. Vad är klapp på benet då? Ja, han menar på att kom igen. Och en liten extra grej. Jajamän. Ja! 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 Tack så. Bra! Det var skönt det. Mm. 19. Tack så. Lycka till fortsättningen. Lycka till fortsättningen. Detsamma. 19.